Välkommen till denna specialsändning där vi ska prata om Tunna blå linjen. Denna tv-succé som skildrar några Malmöpolisers arbetsliv och vardag. I vanliga fall så gör vi ju Sydsvenskans talkshow Late Night Lund från en scen i Lund med massa publik. Men idag har vi flyttat in i en studio i Malmö. Och jag är så glad att få säga välkommen till våra gäster här idag som är Per Lasson som spelar Jesse i serien. Ja, tack. Amanda Jansson som gör polisen Sara. Tack. Och här bredvid mig sitter Erik Magnusson från film- och tv-bolaget Anagram i Lund. Tack. Varmt välkomna hit. Om en liten stund så ska vi också få sällskap här inne av den riktiga Magnuspolisen faktiskt, Magnus Björn Benson, som också är med i serien. Hur är det att vara tillbaka i Malmö? Det är jätteroligt. Och, det var fantastiskt att komma in med tåget och sen gå upp gågatan och via Stortorget. Och, det är jättefint att vara tillbaka. Ja, Amanda? Nej, men jag håller med. Alltså, jag var alldeles fnittrig igår när jag kom till hotellet. Så här bara, nu är jag här igen. Det var jättehärligt. Kanske beror på att man inte är ute och far så himla mycket. Kan vara så också. I och för sig. Tunna blå linjen sände ju sitt avsnitt i säsong 1. Det sista avsnittet för exakt en vecka sedan. Och det har blivit en enorm succé. Vi ska se en bild från inspelningen här och nu ska jag ge cred till Sydsvenskans fotograf Lars Brundin som har tagit många av de bilderna vi kommer att visa här idag. 2 395 000 har nu sett första programmet. Det är tittarrekord på SVT Play har vi förstått. Sydsvenskan var jättesnabba med att starta en Facebookgrupp för att kunna vara med och följa allt och diskutera. Och den har nu 4 800 medlemmar och där går diskussionerna höga om precis allt. Och så är det klart att det blir säsong 2. Hade ni väntat er det här mottagandet undrar man ju? Nej. Alltså, man hoppades ju naturligtvis att det skulle liksom gå bra. Men det är helt bananas. Alltså det är ju över alla förväntningar. Alltså när det engagemanget som har varit och man har tittat på den här gruppen till exempel och folk är så engagerade från det minsta, det kan vara en liten blick eller alltså någonting som betyder någonting till stora samhällsfrågor som diskuteras. Och att serien har liksom skapat eller manat fram det engagemanget. Det är helt fantastiskt. Det har nästan blivit lite av en lägereld att samlas kring, tänker jag. Ja. Men länge sedan vi hade något sånt folkligt liksom tv-program som engagerade nästan alla. Ja. Vad tänker du om det? Nej, men det är ju liksom drömmen på många sätt att det ska bli på det här viset. Och liksom just att det är en dröm, ett drömscenario typ. Och det är sant. Ja. Ja. Vad tänker du, Erik? Vad tror du det är som har gjort serien så populär? Oh, jättesvårt att veta, för då hade man bara kunnat replikera det sen ju. Men nej, vi är ju överväldigade av att det har gått så bra. Jag tror att det är en mix av något vardagligt och dramatiskt. Och att det är vanliga människor vi möter i dramatiska situationer. Och att det finns någonting att identifiera sig för många i den. Många pratar ju om att det är lite ovanlig vinkel det här att få just följa polisernas vardag. Tror ni det spelar roll för intresset här? Ja, men det tror jag faktiskt. För jag tror också att det är lite så här bakom kulisserna grej. Likväl som att folk i den här gruppen är intresserade av vad som händer bakom kulisserna på en inspelning. Eller liksom, så tror jag också att
en polisvardag har vi inte fått se förut. Så det är lite som att komma bakom kulisserna på det yrket. Och att det finns en spänning i det. Men sen tror jag också, alltså så här, det är ju kompetenta och drivna människor som har gjort det här. Alltså det har funnits ett otroligt driv i att göra den här tv-serien så bra som möjligt. Och det syns också. Alltså, ja, det är ett hantverk och, ja, och kvalitet. Ja. Erik, du är en av två filmproducenter på Anagram som har jobbat med det här. Och ni är jättemånga inblandade. Vi kan ju nämna till exempel huvudregissören Sanna Lenken och Silla Jackert som har skrivit manus. Berätta lite grann, hur kom idén till från början? Ja, Silla Jackert har skickat den till oss. Och jag läste det första för 6 år sedan, 2015. Och då hade Silla jobbat med den i flera år innan, fast utvecklat den tillsammans med SVT. Så att det är en lång process. Och vi Anagram började med det som sagt vid 2015-2016. Och Silla Jackert är ju stockholmare sedan generationer, och jag läste i någon intervju med henne att hon hade ju tänkt sig att serien skulle utspela sig i Stockholm. Men så kom ni in och då blev det Malmö. Ja, precis. Hon har ju, Silla har ju inspirerats av ett Twitterkonto på YB Södermalm, ytter på Fäder Södermalm, och tog kontakt med dem, följde det och så, och tyckte att det var en miljö som var dramatisk att göra någonting på. Sen så när vi kom in och fick förtroendet att jobba vidare med det tillsammans med Silla, så vi har ju kontor i Lund, och det var naturligt för oss att föreslå att skulle du inte kunna tänka dig att göra det i Malmö? Så vi bjöd ner henne till Malmö och åkte runt och tittade flera timmar i olika stadsdelar och så. Och då kände Silla också att det hade varit bra för serien. Vi ska prata mycket mer om Malmö, för det har ju stor betydelse för, tror jag, både engagemanget i serien och hur det faktiskt sen blev. Men castingen har ju också hyllats av jättemånga. Rollbesättaren Lotta Forsblad har gjort ett jättestort arbete. Över 300 skådespelare syns i Tunna blå linjen. Jag tror att ungefär hälften spelas av amatörer där. Och tittar man på det här mötesrummet där poliserna möts, så är hälften riktiga poliser. Ni har också läkare, socionomer och sjuksköterskor. Nu har vi inte castingansvarig med här idag, men som producent. Hur tänkte ni kring det här? Nej, men vi vill ju skapa en autenticitet och en närhet och så. Och då har vi Lotta Forsblad är bra på att jobba på det sättet och har gjort det tidigare. Och så, då tänker vi att om man har en riktig journalist eller en riktig läkare eller så, så får man man har mycket gratis av det. Men svårt också, tänker jag. Jag menar, skådespelare har ju sin kompetens som skådespelare just. Ja, visst. Och det, jag menar, i princip alla de större rollerna är ju av professionella skådespelare. Mm. Så det är de mindre rollerna som kommer in och där det behövs en som det kan ge någonting extra. Mm. Sen är det ju verkligen inte så bara för att man är läkare kan man gå in och spela en läkarroll, utan det testas ju och man måste passa och vilja det och så. Så att det är ju... Precis. Det är en process i det som Lotta jobbar väldigt bra med, tillsammans med regissörerna. Men med så många inblandade, och man blir ju nästan lite så här nervös när man tittar på serien och säger oj, vilka folksamlingar och så många som är på samma plats och så. När gjorde ni sista inspelningen innan corona? Precis i månadsskiftet januari-februari 2020. Ah. Så vi var ju väldigt glada att vi var klara och att allt hade funkat. Vi behövde göra stora kompletteringar och så. Väldigt skönt. Och hade vi gjort det nu under, så hade ju vissa scener behövt se annorlunda ut troligen om man inte kunnat jobba på samma sätt. Ja, det hade ju säkert komplicerat det hela, kan man tänka. Ja, men just eftersom att vi är så många och också så här små roller som kommer in kanske en dag, och så är det flera personer nya hela tiden varje dag. Nej, det hade blivit jättekomplicerat. Ja. Vi har ju som sagt, det är väldigt sällan som det bara är två personer, utan det är mycket statister hela tiden och ett myller och stora folksamlingar. Mm. Det är liksom och mycket närkontakt också ju. Absolut, ja. Men Per Larsson, Amanda Jansson, när kom ni in i arbetet? Berätta lite om det, Amanda. Jag kom in i det här projektet våren 2016 redan. Så det är snart 5 år sedan. Då blev jag kontaktad av Lotta som letade efter en ung tjej som kunde prata norrländska. Och det hade jag sagt att jag kunde. Så då fick jag... Eller det var sant också, det var inte så att jag gör. Men det var bra att jag hade skrivit det i alla fall. Och då fick jag skicka in en liten self-tape med att jag bara pratade, liksom, presenterade mig själv på norrländska. Och sen fick jag komma och göra en provfilmning.
Men när du kollade upp produktions- eller filmbolaget Anagram, ja, då fick du en helt annan uppfattning om... Ja, men för jag blev så här förvirrad bara, för jag hade inte fått någon förklaring på vad det var för projekt de sökte till. Så såg jag liksom hipp, hipp, det är liksom mycket humor här. Så, liksom. Så det är väl någon humorserie. Så var jag tvungen att fråga Lotta, vad är det ni ska göra? Liksom. Nej, men det är drama, polisroll. Och jag blev helt såld då, alltså. Det är fan min dröm, och nu svär jag, men skitsamma. Nej, men alltså, jag har liksom kollat på väldigt mycket krim i mina dagar. Och typ sprungit i kulveten nere i mammas lägenhet och låtsats vara någon polis. Liksom. Så att det var en polisroll var liksom väldigt sådär spännande. Men det är inte riktigt din första krimgrej, för du har varit med i Beck också. Det har jag. Och Rebecka Martinsson. Ja, precis. Det har hamnat i de sammanhangen. Men nu som huvudroll liksom. Ja, ja, det är ju lite annorlunda. Mm. Och det är ju inte vilken krimserie som helst. Det är ju inte ens en krimserie det här som vi gör. Mer av en drama. Ja, verkligen. Och Per då, hur kom du in i detta? Ja, jag var inte med i den här piloten. Utan jag, det var väl, kan det vara 2 månader innan inspelningsstart. Så var det liksom så här, man skulle testa ungefär. Och då kom ju Lotta till Stockholm och jag fick provfilma med henne. Och sen så var det, gick jag vidare då på något sätt till en andra. Och då fick jag träffa Sanna och en hjälpskådespelerska, Julia, som var jättebra. På ett hotellrum i Stockholm, där liksom, hela rummet var bara en stor säng. Så vi stod på varsin ända av sängen och sa de här utsättningsrepliker. Hur kändes det? Det var det naturligt? Nej, det var jätteskum. Men grejen var att det var så absurt. Så att då kunde man liksom nästan, man slappnar av det. Att det blir liksom en konstig situation. Så att det var ett jättebra möte, tror jag. Och sen så jag fick det ju, så det verkade ha varit bra. Och sen, då hade jag fått se den här 10-minuters piloten och blev helt såld alltså på den, för det är den stilen som Sanna har, och det var en annan fotograf, men det är den de har velat jobba, och det har funnits inspiration från liksom stilmässigt från ja, polis, vet jag, den här franska filmen Polis, och man känner det, alltså den här pulsen, och man blir så att jag blev så här, shit, det här ska jag få vara med om och göra liksom, inte bara 10 minuter utan 10 timmar. Just det, och hinna gå in i en roll på ett annat sätt då. Ja, visst. Alltså, och nu, Jesse var inte med i piloten, men inte som tur var. Men att man liksom så här, nej, jag tyckte det var så, det här med autenticitet, alltså det här med teamet, hur många beståndsdelar som gör det, att det har blivit vad Tunna blå linjen har blivit. Både stil, skådespelare, alltså ensemblen är så här supertajt och fin och alltså tillåtande och att det inte finns någon prestige liksom, utan det är bara man vill verkligen göra det bästa man kan göra, och regi och foto och mask och kostym, nej, men alla har verkligen jobbat åt samma håll, och det var mäktigt att få vara med om det. Amanda, vad fick dig att fastna för att säga ja och vilja vara med i detta? Ja, men alltså för min del, jag gick ju på teaterhögskolan när det här dök upp, och jag har alltid vetat att jag vill filma och liksom skådespela framför kameran. Så det är inte som att man väljer och vrakar, speciellt inte i först, alltså så här, när man går på teaterhögskolan, det är inte som att man har jättemycket att bolla med rent det här projektmässigt. Så alltså, jag var bara, alltså, det fanns ingenting som skulle få mig att säga nej. Alltså, så. Det var... Är det häftigt? Och sen har jag bara blivit mer och mer övertygad om att det var väldigt bra att tacka ja. Liksom. Alltså, för att det var ett så speciellt projekt. För ni har ju gjort olika saker tidigare. Per, du har varit en del av Malmös scenkonstliv. Studerat drama, teaterfilm i Lund. Mm. Och gått teaterhögskolan i Malmö. Sen har du varit med i Bron och Solsidan. Och så flera säsonger av den här ungdomsserien Eagles. Just det. Som tränaren Mats Kron, eller före detta hockeyproffset. Och tränare, ja, eller inte, nej precis. Och du, Amanda, har gått skådespelarutbildningen vid Fridhems folkhögskola i Svalöv och sen teaterhögskolan i Luleå, kanske därav Norrlandsdialekten. Det har nog hjälpt mig till viss del i alla fall, men sen har jag ändå fokuserat på Umeå som stad. Precis, och sen har vi sett det i Vår tid nu och så Bäck som sagt. Mm. Vi pratade lite innan vi började sända här. Jag sa, åh, nu kommer jag säga fel. Jag kommer säga liksom Sara och Jesse, för ni har liksom stigit in i så tydliga i de rollerna.
Vad tycker ni om era karaktärer? Jag tycker det Jesse är... Jag älskar Jesse. Att få göra honom... Den här liksom en duktig polis, men han kämpar med, han har liksom så, jag tror att han har, under lång tid så har han kunnat separera jobb och privatliv, och det har funkat skitbra. Och så helt plötsligt så vill frun separera och börjar liksom, och då börjar, men han är fortfarande en bra polis. Sen börjar dottern hänga ute på stan, och det är liksom de vägarna, alltså det här privata och det professionella blandas ihop på ett sätt som han absolut inte vill. Och det är det han kämpar med, liksom, för att han vill ju fortsätta vara den här good cop. Liksom. Verkligen. Och så blir det svårare och svårare. Och det blir svårare hemma också. Liksom, så att det påverkar vartannat. Liksom. Vad var svårast i den gestaltningen, tyckte du? Det svåraste var också det roligaste, att inte blanda, alltså att kunna spela, inte spela fram allt på en gång, utan när man är hemma och kokar makaroner och köttbullar så är man inte polis, utan då är man pappa. Och att inte det som är Jesses problem, att han, nej, du ska släppa att han har varit på en jobb hemma i lägenhetsbesiktning och hittat ett lik. Nej, då är han bara med barnen och det ska vara fint. Lika, på samma sätt är det skådespelare. Nej, men nu är jag bara pappa Jesse, inte polis Jesse. Alltså att hitta precis, den balansen. Precis, inte bränna av allt i alla scener. Nej, liksom. Det är det som är lyxen när man får göra en sån här roll. Att du behöver inte berätta allt om den här rollen på en gång. Utan det finns massor av scener som du kan göra så att man kan göra den här rollen så komplex som möjligt. Liksom. Just det. Och Sara är en väldigt speciell person i serien. En kristen polis. Mm. Vad tycker du om din rollfigur och hur gick du in i det? Ja, men jag, likväl som du älskar Jesse, så älskar jag Sara och allt som hon slits emellan. Alltså, hon är ju till en början väldigt sådär, ja men god, vill hjälpa till och liksom vid första anblick vara liksom, men gud vilken härlig person. Hon har liksom, hon är tillfreds med tillvaron och hon jobbar på. Men det är så mycket som händer inuti henne ju. Hon slits liksom med den här familjen som hon har uppe. Pojkvännen som vi kanske till en början inte heller vet om som tittare. Så där, utan det är bara något som hon bär på. Och så här. Det finns liksom mycket hemligheter i henne. Ja, men jag tänker också det som skådespelare där. Jag menar en action-polisserie där det är mycket liksom jakt och skjutning och sådär. Mm. Det är uppenbart liksom, kanske mer hur man går in i den rollen. Men det här var något som skedde inuti. Ja. Mycket närbilder på ansikte och... Ja, men verkligen. Liksom det här är, liksom, det är mycket liksom, hon slits i det här tanken med att göra gott och att räcka till. Och vad händer när man inte räcker till? Och, så det har varit väldigt spännande att ge sig in i henne. Just eftersom det är mycket som händer på insidan. Också det som kanske har varit svårt. Och jag är väldigt glad över att ha fått gestalta en kristen person. Om man liksom ska se på den biten. För att det gör sällan ett så här, vad ska man säga, naturligt porträtt av en kristen person. Ofta när vi ser det i film så kanske det handlar om en sekt. Eller det är liksom så här, Knutby, vad håller de på med? Typ. Alltså, ja. Men hon är bara trygg i sin tro. Det här är mitt sätt att se på världen, och det stärker Sara. Liksom. Men hur gjorde du för att sätta dig in i det? Hade du kontakt med andra poliser som just... Ja, det hade jag. Jag träffade en tjej från Stockholmspolisen som har en aktiv tro. Pratade med henne. Pratade också med några bekanta som jag visste liksom hade en aktiv tro. Jag har en kompis som utbildar sig till präst, så jag träffade henne. Det var hon som kom med den här idén till frälsarkransen som Sara har, hennes armband. Och jag läste Polisbibeln, som är en, liksom, en bok där hela Nya Testamentet finns. Jag läste inte hela Nya Testamentet. Men i den boken finns det också berättelser från poliser som är kristna. Och där de berättar om olika händelser ur deras liv och jobbet. Där de har blivit stärkta i sin
alltså typ känt att, så här, ha, att de har haft Gud med sig. Typ. Så här, att man kanske lägger sitt liv i Guds händer. Att, och liksom att man alltid känner att man har någon med sig. Och jag tror också att det är det som är styrkan hos Sara. Att hon känner att hon alltid typ har någon med sig. Att hon vågar gå in i de här situationerna som kanske inte alltid är jättebra att gå in i. Och i kontrast till Magnus då, som har liksom en annan syn på världen. Ja. Att det blir två så tydliga karaktärer där. Ja, ja men verkligen. Det är intressant. Sen känns det ju som att Malmö som stad nästan är en skådespelare i gänget. Mm. Hur var det att spela in bland vanligt folk mitt i stan? Ja, det är en stor utmaning ju. Men det var ju också, man ska säga, det var också en av anledningarna till att Silla ville byta från Stockholm till Malmö. Att Malmö är rätt så ofilmat. Nu har det ju kommit SVT att göra en serie som heter Festen till exempel. Som har, men det hade ju inte kommit då. Mm. Men det är ju extra komplicerat att också spela in med många polisuniformerade skådespelare, polisbilar. Vad kommer det, vad säger allmänheten? Är det någon som blir orolig? Tror du någonting har hänt? Och så. Det var väl både en och två gånger som det var så? Ja, precis. Ja, det, vi råkade ut för saker. Men vi försökte undvika det så långt som möjligt genom att informera i de områdena vi var i. Skådespelarna fick ha en liten morgonrock på sig för att täcka över uniformen när de skulle ta en liten paus. Polisbilarna satte vi över skyltar på. Och varje dag så ringde vi också faktiskt till polisens ledningscentral och meddelade att nu kommer vi filma på den och den gatan så att de skulle veta om det är någon som ringer och är orolig eller någon journalist som ringer och undrar vad har hänt där. Precis. Men det är också väldigt autentiskt. Alltså, om man känner Malmö och tittar på serien så är man ju lite glad när man viker runt ett hörn och så är det rätt gata som kommer där. Ni har liksom inte fuskat heller. Nej men det har verkligen lagts ett jobb på platsavdelningen och med schemaläggningen för att få ihop det. Att det ska kännas, man ska vara där. Mm. Där det händer, ja. Mm. Men det är ju mer som Malmöbo som man tänker på det annars. Så, men det ger ju en extra dimension om man känner till det. Men ni är ju liksom mitt i stan, mitt i flödet och det hände ju saker också under inspelningen. Vid något tillfälle fick ni avbryta, vet jag. Ja, jag var inte med då. Det var min kollega som var där på plats då. Var ni med då? Ja, jag var på plats. Ja, du var på plats, ja. Mm. Men det var ju ett bråk som uppstod på en gata som inte egentligen hade med oss att göra utan det var grupperingar där på gatan som började bråka. Och vi hamnade lite mitt emellan det. Och det var ju obehagligt. Och vi kände ju inte att det var säkert att vara kvar. Så att vi fick avbryta inspelningen, åka hem och det var egentligen tanken att vi skulle vara kvar på den inspelningsplatsen i två ytterligare dagar. Men vi fick lägga om schemat och sen så hitta en annan inspelningsplats helt enkelt. Hur upplevde du det, Amanda? Då kommer man väldigt nära verkligheten. Ja, alltså det här var ju liksom, vi har ju ändå varit väldigt förskonade från saker som har hänt. Det har ju gått så smidigt om man tänker verkligen på alla platser som vi har varit på att filma. Precis. Så det här är verkligen Ett undantag som bekräftar regeln att det gick svinbra. Och det drabbade ju inte. Drabbade ju inte oss. Alltså det var inte riktat till produktion. Nej. Utan det var, bara att det var 40 meter, eller 30-40 meter ifrån så sker ett slagsmål. Mm. Så att det var ju inte riktat. För att jag tänkte att när vi gick in så jag trodde nog att det skulle kunna bli lite starkare. Mm. För där måste man ju säga att Malmö tog emot. Mm. Ibland med en viss skepsis, men aldrig med aggression. Alltså inte att det bara liksom, men är det inte lite det här tillbaka lutar i Malmö? Liksom? Det finns ett gott självförtroende det här. Och det är liksom, ja, men det skulle kunna vara liksom att man på något sätt skulle se det provocerande. Mm, att man, det. För man vet inte heller vad det ska handla om. Alltså man vet ju inte vad... De är inte alls för grej för serien. Nej, alltså, det kan ju, man litar inte på ett produktionsbolag som kommer ut och ska filma någonting i vårt område. Det skulle kunna vara så. Och sen så när vi kommer ut, vi är ju kanske 50-60 man, vi har 15-20 bilar, vi spärrar av parkeringar och så att det är viss irritation från folk som bor i nu har ni tagit min parkeringsplats, jag hittar ingenting, jag får ställa den på, där man får, och så får jag parkeringsböter. Kan ni betala parkeringsböter då? Så att det gör vi ju inte om man själv har parkerat mot förbud, eller där det är parkeringsförbud, men vi har ju förståelse för att man blir irriterad. Såklart. Men vad tror ni att serien har väckt för reaktioner? Liksom det här att få se sin stad, bli skildrad. Jag tycker jag har kunnat märka av en väldig kärlek. Att man
har blivit stolt. Ja, men... det är precis. Det är ju det jag hör också. Att, både på nätet och från bekanta. Att det är roligt att se något man känner igen. Tror ni att skildringen har väckt reaktioner hos folk utanför Malmö? Att man har fått en annan bild av staden än vad man kanske hade tidigare? Ja, det hoppas jag. Mm. Att det är... För att jag älskar ju Malmö. Och jag har ju bott här i 15 år typ. Mm. Och känner att jag... Jag är lite orolig. Eftersom man skildrar poliser så är det klart att det är en mörkare sida av stan man får se. Eftersom det de möter är ju inte, det är inte bara glatt precis. Utan de får se ganska mycket skit. Men jag tycker att man gjorde det väldigt fint i de scenerna som då inte handlar om det. Och även man åker vignetten bara, tycker jag är fantastiskt. Alltså att man blir så här, ja det är precis, det är Malmö. Och det är ju det som många säger, liksom att... Där. Alltså, och det är inte bara härliga Möllevången eller stranden, utan det är även gubben som går på bron över tåg, alltså all rälsen. Det är också Malmö, och jag älskar det. Jag tycker det, just det, när man har joggat och springer ner i hamnen. Och att det är liksom, Malmö har så många sidor, men det är fortfarande en så pass... Det är en stor stad, men en så liten stad så att man har tillgång till alla delarna av den. En liten yta ju. Mm. Ja, och det gör att alla är del av stranden är allas. På något sätt. Hamnen är... För att det är inte så... Jag som nu bor i Stockholm upplever ju att det är mycket mer uppdelat. För där är det geografiska, det är vatten emellan. Mm. Det är liksom ett stort berg. Och på ena sidan ligger villor, på andra sidan ligger höghus. Och så är det ett stort berg emellan, eller... Är det mer kvarter? Ja, ligger de ju ihop. Ja. Alltså det är ju... Men Amanda, du som inte har bott lika länge som Per här i Malmö, vad tror du om Malmöbilden? Nej, men jag tror att den... precis som du, att jag hoppas att liksom folk kan få en annan uppfattning. För jag tycker att Malmö får så oförtjänt mycket skit i liksom, media. Jag tror många som tycker illa om Malmö har ju inte varit här. Så nu får ju fler ta del av stan och jag hoppas att de kan uppskatta det. Jag uppskattar Malmö så mycket. Det här med det verklighetstrogna och autenticiteten har ju varit en röd tråd genom hela serien, tycker jag. Jag måste fråga de här kommentarerna som kommer upp i sändningen ur ett Twitterflöde eller ett sociala medieflöde. Är de tagna i verkligheten? Nej, allt är påhittat. Okay. Hela scenen är ju påhittad också, ja. Men man har ju inspiration från verkligheten och man så, men allting är påhittat. Så är det, ja. Ja. Mm. Men det är ju så här att ibland får man ju uppfattningen att en del har lite svårt att skilja på liksom, vad är fiktion och vad är verklighet. Och man hamnar ju i det hela tiden. Det måste ni också fått höra mycket om. Och alla har ju inte hyllat serien. En del har ju sagt att det här är en okritisk bild av polisen och det kallas för en PR-film om Malmös ordningspolis. Vad tänker du då när du hör det? Ja, jag tänker att det är... Man måste kunna tycka olika. Vi kommer ju aldrig kunna göra en serie som alla totalt håller med om allting. Och det är inte ens meningen heller. Vi vill göra en tv-serie som engagerar och kan den också leda till diskussioner eller till debatt och så är det bra. Mm. Bara. Just det. Nu är det klart att det blir en andra säsong. Berätta, hur långt har ni kommit och när kommer den? Ja, vi håller ju fortfarande på med finansieringen på den. Men vi räknar ju med att det ska gå i land. Men det jobbar vi med. Och parallellt så jobbar ju Silla Jackert med tillsammans med en manusgrupp med manusen. Så att vi kommer ju fortsätta med samma koncept i serien. Men vi vill ju fördjupa karaktärerna. Det kommer komma några nya återkommande karaktärer. Och vill att poliserna hamnar i situationer som både är angelägna och relevanta och som är samtida och här och nu. Mm. Lite nervös blir man ju när ettan har blivit en sån succé att man ska tanka den liksom och att tvåan inte blir lika bra. Ja, men har man den typen av rika, komplexa karaktärer vi har och de är i en miljö som där det hela tiden... Det är liksom upplagt att det kommer hela tiden nya dramatiska situationer. Så tror jag att man kommer att vilja följa den och tycka att det är minst lika bra. Det finns säsonget. Mycket att jobba med, ja. Mm. Ja. Kan du säga någonting om när den kommer att gå? När kan man se Ja, vi jobbar efter att den ska ha premiär någon gång på hösten 2022. Så det är vår tidslinje.
det är klart, då måste coronan försvinna och att det ska gå filma. Ja, eller om inte coronan har försvunnit, så vilka anpassningar behöver vi då göra för att kunna ändå filma med det resultat som vi vill ha? Så att det får vi ju, men inspelningen kommer ju tidigare starta ändå någon gång på mitten av hösten eller framåt slutet på oktober, början på november. Mm. Det är ungefär det som vi... Och Per och Amanda, kommer ni vara med i nästa säsong? Och en checkfråga. Ni tittar på producenten. Ja, det kom. Ja. Vi är ju otroligt glada om Amanda och Per kan vara med. Oddsen är goda i alla fall. Ja. Härligt. Tack så hemskt mycket, Erik. Jag tänkte faktiskt nu att vi skulle ta och byta gäst här i studion och låta den riktiga Magnus-polisen ta plats här. Och då pratar jag ju om dig, Magnus Björn Bensen, som är polis till vardags i Lund, men också sitter i radiobil i Malmö. Och så är du med i serien. Ja. Och du har varit med i många serier. Det här med statistyrket. Ja, nej, det har man väl gjort. Lite barnprogram och så. Och det har väl varit någon Wallander-film som man har... Jag ser vi dig glad i hågen. Det var första dagen jag var på inspelningsplatsen och hamnade i den här bordellscenen. Man skulle göra ett inbryt i den. Ja. Och jag var glad som en spelman. För du... man fick träffa skådisarna här då, och de har man då varit som Wallander-produktionen, där är ju väldigt segregerat. De är för sig själva och vi är då statisterna höll för sig själv då. Men de var skitpeppa. Oh, välkommen! Det är det här som du pratade om, Per, att ni var ett gäng tillsammans. Ja, liksom. Ja. Man känner sig så... jättepopulär. Ja. Så, ja. Ja, men, alltså, men berätta, vad var din roll? Ja, men alltså, först och främst så var det ju som statist. Vi skulle ju vara en del poliser där som främst var med ju på utsättningarna, men även i andra sammanhang. Och, vi fick även vara med och hjälpa till lite i själva produktionen där de ställde frågor, sånt som kanske är svårt att förstå sig på om man inte är polis. Mm. Det vill säga, hur spärrar man av? Hämtar man upp liket som ligger där som har blivit mördad? Lägger man en lakan över eller tält? Mm. Alltså, det var mycket sådana frågor som vi hjälpte till med i själva... Precis, för då har vi ju det där med autenticiteten igen. Yeah. Och jag är så nyfiken på att höra, hur gjorde ni för att gå in i polisrollen? Det måste ha varit jättemycket research och... Ja. Nej, men det är det ju. Dels har vi ju på varsitt håll, varsina håll liksom träffat våra poliser sådär. Ja, men jag har träffat en kristen polis och pratat och sådär. Mm. Men sen har vi också, vi började ju hela det här arbetet med att ha en workshop tillsammans med Jimmy Enderley. Mm. Som har varit konsulterande polis under hela liksom manusprocessen och allt sådär. Yeah. Och hans kollega. Där vi fick liksom lära oss grepp och saker, alltså sådär. Yeah. För det är mycket närkontakt, det gäller att våga ta i varandra. Ja, men precis, och veta hur man gör det. Alltså, vi ska ju, mycket av scenerna utspelar sig ju på jobbet, och då ska vi ju veta hur man, ja, men tar ett handlingsgrepp eller sådär. Och polislagen, alltså en viss teori också. Ja, alltså, precis. Då att, när ska man visitera för transport till exempel? Alltså, om man ska stoppa in i bilen, då måste man ju kolla så att de inte har något vapen på sig. Ja, och så är det liksom olika PL13 och PL19 och olika sådana här som man då fick... Är det mycket lingo? Mycket snack liksom? Ja, och att det är liksom, och att man kan använda det. Ja. Och precis. Ja, men och sen har vi ju haft konsulterande polis på plats, och liksom många av statisterna har varit poliser som man har alltid kunnat fråga. Det har ju varit guld. Jag tror inte alls att den här autenticiteten hade blivit samma. Nej. Om vi inte hade haft den här tillgången till... Och att ni var tillsammans hela tiden, snabbt kan kolla kanske. Ja, men det finns väl en anledning till att vi bara kutar fram till dig. Ja, nu ska jag gå in i den här bordellen och liksom ska hålla på pistolen eller OC-spray eller vad ska jag ha för taktik? Alltså, det är ju jättesvårt som skådespelare. Man har gått sen skolan och man känner sig kanske som en så här, ja, men ganska mjuk person. Man har jobbat med pluggat humanistiska ämnen, och så tänker man att nu ska jag spela polis, så känner man att man har inte riktigt täckning för det, och då tar man i från tårna, och det är då man får det här lite dåliga polisfilms liksom, att det ska vara så jävla tufft. Mm, det blir för istället hårt. För att göra saker, tuffa saker, som att det är vilken grej som helst, för att det är ju det som
de som jobbar med det går inte och tänker, åh, nu är jag tuff som tusan här. Utan de, ja, det gör jag ju bara varannan dag. Mm. Så det är vardag. Och för att komma till det vardagskänslan, att det inte liksom blir så, det här att man hela tiden hade riktiga. När jag skulle göra sådana utsättningar hade ju långa, och det var inte ens fokus på Jesse där, utan det är ju fokus på att de ska sitta och titta på varandra, Sara och Magnus. Men jag ska ändå prata om Caroli City och snatterier och trafikkaos ute på Bulltofta. Det var alltid Bulltofta vägen. Jag vet inte varför. Men, och då är det så här att du har ju Silla gjort research till manus via Jimmy, men han är Stockholmspolis, det kan skilja sig. Så när man då har Magnus i rummet, så man tar det här med första repetitionen, när man säger man grejerna, är det något du tänker på? Nej, jättebra. Då räcker det. Alltså, du kan, fan vad skönt, så kan jag slappna av och tänka på bara vad. Och hålla på och fippla med datorn, förberett någon PowerPoint. Men texten kan bara gå. Jag behöver inte, tvivlar jag det minsta på texten, så kommer det ju märkas på Jesse. Eller på Per Lasson, som läcker över det på rollen. Och då blir det inte bra. Men det måste ju vara tillfälle, Magnus, då du kände att nej, det här håller inte. Ja, där på utsättning. Kommer ihåg den gången då jag sa att du säger så här, där är bry på stadsbibblan, och så visar du en bild på stadsbiblioteket. Alla poliser vet ju var stadsbiblioteket är. Så det var ju väldigt så konkret. Nej, den hade vi nog inte visat. Men å andra sidan, det var små grejer bara egentligen. Ja. Det stora hela. Säger mer om Jesse. Sara är från Umeå. Hon kanske inte vet att stadsbiblioteket. Nej, det ja, eller. Men just där, och sen så kunde det vara så här, nej men man säger, det är rätt, men man säger inte det så. Hur skulle du ha sagt? Hur skulle du ha sagt? Och så är det bara så, jag hade sagt så här. Mm. Du eller Marika, vi hade en polis som ofta var med på utsättningen som jobbar på polishögskolan. Så också, säg bara bråskande till en för sig. Alltså, det skulle man kunna säga. Och då blev jag så bara, kan du landa i det, vad tryggt. Men jag tänker att du måste ha gjort någonting mer också när ni fick på er uniformerna. Mm. Oh, yes. Absolut. Alltså, yeah. Det är ju väldigt, en väldigt tacksam uniform och kostym. Yeah. Hur kändes det? Ja, men alltså, det är ju väldigt, alltså, det är liksom väst, det är skjorta, det är, alltså, man får tyngd. Man får en väldigt tyngd, yeah, som bara kommer av sig själv. Det är ingenting du behöver spela fram. Nej. Man har tänkt att poliser går på ett visst sätt för att de är tuffa, men det är ju för att det väger så mycket skit. Alltså, det här bältet och väst, allting, det är ju liksom, det gör ju att man måste röra sig på ett visst sätt. Så då behöver man inte spela det heller. Ja, jag tänker också det du sa innan, det här att vara pappan eller vara polisen, att det måste hjälpa till. Ja, när man får verkligen gå in i kostymen. Ja. Och det tror jag också är autentiskt. De vänner jag har som är poliser, att det här med man har utsätts för kräks och glåpord och allting. När du hänger av dig uniformen på polisstationen, så hänger du också av dig allt bråte. Mm. Att sen så kan du åka hem till dina barn. Så är det som att allt är fastnat på uniform. Det blir som en sån här... Är det så, Magnus? Ja, men det tycker jag. Det har nog spottat rätt så bra. För att det är ju så lite att den är ju en rustning man har i många fall. Tar du på dig den, då jobbar du. Samma sak man kan vara med om, fast på fritiden det är något helt annat. Det vill säga att den skyddar en mycket. Det håller jag med om. Men vi måste göra en liten reality check här nu då, när vi har det på plats, Magnus. Hur verklighetstrogen är serien? Vad säger ni poliser som har kollat? Ja, men jag pratar mycket med kollegor och vi diskuterar ju den och så. Så att jag tror att den har nog nått brytpunkten på när drama möter verkligheten, att det kan ju inte bli bättre än så här. Så känner jag just Är det några speciella så här detaljer som ni sådär, yes? Ja, men det är de små grejerna. För polisen tror det är mycket små grejer. Men de är ju väldigt verkliga, alla ärenden som utspelas i Tunna blå linjen här. Jag tycker om sånt här när man petar ut så för att höra bättre liksom. Och man ser vad har de i grejerna i bältet liksom. Och hur tar man upp anteckningsblocket? Framförallt, hur har man båtmössan?
jag blir så där stressad i tv-serien när jag ser någon som ser ut som en korvgubbe. Jag blir lite... Hur då menar du? Hur sitter nej, du men då? Alltså, man tar på mössan, för det är ju, man bär ju upp den med stolthet. Och då ska den sitta bra, att man trycker till den. Här är jag, nu är det jobb liksom. Mm. Så går man med den bak till där så där. Det håller inte. Det gör nej. Inte det. Men sen är det ju fiktion och mycket skiljer sig såklart. Jag tänker på till exempel det här att jobba med ärenden där ens egen familj är inblandad på olika sätt. Mm. Händer det? Nej, det gör det inte. Nej, det blir aldrig bra så. Utan det är ju faktiskt så, har man till och med en granne och så, om man då fastnar i trafikkontrollen och kört för fort, så ber man ju någon annan. Mm. Det är redan där, vill jag säga. Mm. Som jag tycker är okej. Liksom. Men aldrig närstående så. Det kan ju vara så att du ska som polis, man får vittna i den här historien, och är man då närstående så behöver du faktiskt inte vittna. Så du kan ju krocka på det sättet. Nej, det håller inte. Det blev inte rätt. Nej. Men det var ju flera händelser i serien som jag tänker måste ha väckt mycket känslor, som ändå påminner mycket om verkligheten. Och jag tänker till exempel på när ni spelade in den här demonstrationen, Amanda. Mm. Som var väldigt dramatiskt. Du som polis och Sara tappade lite grann. Mm. Det blir liksom för bra. Stresspåslaget är helt enormt. Ja, verkligen. Hur var det att spela in den scenen? Ja, men det är en väldigt speciell inspelning för mig, just den scenen, för att det var, även om vi låtsas, så är det ju på min kropp, tror jag att det är på riktigt ändå på något vis. Alltså, jag vet efter en tagning när vi hade gjort det där, att jag bara, alltså, kände hela mina ben typ bara skaka och så här, nu skulle jag kunna be typ om att få lite paus eller liksom att vi väntar lite, men så bara, fan, det är så här Sara känner nu. Nu kör vi, tar den till. Ja. Det var helt slut efteråt. Men ja. Det är ju också de där situationerna som är så himla roliga att spela in också. Alltså just, jag står inte och slår någon med en batong i vanliga livet. Men här får jag göra det. Och liksom jobba med stunt och veta hur man ska slå. Och alltså sådär. Tufft måste det vara, gå över sin vanliga gräns, men det är väl det som är skådespeleriet. Ja, men det är ju det som är så himla otroligt fint och som presenter man får varenda dag, att man får vara i de här situationerna som jag aldrig hade hamnat i annars. Mm. Men om vi tar hem det till verkligheten, så Magnus, det var ju en jättetuff och svår demonstration mot nazister i Limhamn. Mm. Jag vet att du också var med och jobbade, och 3 personer dömdes senare för våldsamt upplopp kring den demonstrationen. När du såg det här med Sara i serien, vad väckte det för tankar hos dig? Ja, men den är ju rätt autentisk på så vis att det är väldigt rörigt i de här sammanhangen. Du jobbar ju med grundlagsskyddade rättigheter, att man har rätt att motdemonstrera mot nazister och så vidare, och alla ska få den möjligheten. Sen samtidigt så har vi en våldsbejakande falang liksom, som blandar sig in i det här, som gör att det blir svårt att hitta rätt på vem vi ska ha att göra med. Och de kastar saker på oss, och ja, det kan bli väldigt rörigt som i detta här, och man ser inget, det här är rök. Och jag blev påkastad en sån här jättestor banger som hamnade inne i skjortslaget här. Och jag lyckades precis få bort innan den briserade, och det kunde ju gått väldigt illa där. Och man får en riktig sån smäll vid örat. Så, nu har man ju skyddsutrustning och så också, men det gör ju någonting med en. Det rör runt. Precis. Och det är svårt. Man ska vara professionell i varenda grej man gör. Du ska använda våld som är rättfärdigat. Och i allt det här tumult och kaos så är vi ju bara människor trots allt. Så ja. Men sen är det ju inte bara action som skildras i serien, utan det handlar ju också väldigt mycket om liksom, de sociala bitarna. Att möta människor i olika faser i livet och så. Var det någonting där som slog an hos dig som du känner igen dig i? Alltså, vad tänker du? Jag tänker att möta människor som har det tufft på olika sätt. Absolut. Ja, det är det ju. Där är den psykiska ohälsan som jag tycker bara blir värre. Eller värre. Tycker för flera ärenden för varje år.
ensamheten. Människor som är hemma. Jag kommer ihåg den här scenen med autogiro. Mm. Förbannelsen med autogiro. Mm. Det var så himla träffande där. Människor som dör hemma och ingen saknar dem. Nej, precis. Och det här att lämna dödsbud måste ju också vara, tänker jag, en tuff och svår situation. Ja, faktiskt. Och den var väldigt autentisk. Den gjordes jättebra. Vad var det som var autentiskt där, tänker du? Ja, men det var ju att man knackar på där. En familj öppnar dörren och är glada för att man ska ge dem det sämsta besked ever. Mm. Man vet aldrig vad de nästkommande timmarna, hur de ska se ut. Liksom. Ibland kan de ju bli väldigt utåtagerande. Någon gång har jag suttit på golvet och skalat en apelsin till den här som har fått dödsbudet. Och här gäller det att vara väldigt lyhörd. Jag tänkte på det när jag såg den scenen, att man kanske inte reagerade som man hade tänkt att de skulle göra när de fick det här budet. Menar du nu med flickan? Ja, precis. Att det var inte helt självklart. Nej. Nej, men det är väl som du säger. Alltså, man kan aldrig veta hur någon ska reagera. Den är jättesvår. Och det är ju alltid så att det hör man ju på radio när det går ut att det är någon som ska lämna dödsbud. Och då tänker man lite extra på dem faktiskt. För det är, men där är det ju rätt så bra. För där har man ju tillsett att man använder inte den resursen för de säger att vi är tillbaka från det här. Och det kan ta allt från en timme till 4-5 timmar. Och det är då man drar ut det här. Exakt. Så att man kopplar bort radion och säger att nu är vi på detta. Och vara en medmänniska helt enkelt. Ja. Jag tänker en av de stackaste som jag tyckte när jag såg var ju det andra dödsbudet, den här mannen som vars dotter har dött i kyrkan. Mm. Ja. Som bara pratar om min och så plötsligt kräks han. Alltså att han, det här med hur det bara slår och nej, jag tycker det är alltså, och det är ert yrke liksom, att det är från det till att stå med batongen på och hålla isär nazister från AFA. Ja. Det är hela skalan. Alltså, det är ju och det är ju egentligen få människor man tänker som är här, ja men vem klarar, alltså, för du ska ha en våldskapacitet men du ska inte vilja använda våld. För det skulle du ju helst vilja undvika. Mm. För du ska ju helst vilja prata, kommunicera. Du skulle vara en oerhört kommunikatör i oerhört laddade situationer. Ska du vilja dämpa det? Och så just det här att man upplever ju när man tittar på serien att man får vara med en liten stund i något väldigt dramatiskt. Sen har man ingen aning vad som händer. Och det är väl så det ser ut. Ni ska absolut vidare på nästa grej. Så är det. Och det är ju, det har man ju lärt sig att släppa efterhand nu. Men det är klart att ibland så får man reda på det här gick ju inte så bra för den här. Oh. Så får man ett avslut långt senare och egentligen bara av ren slump. Men Magnus, vad gör man med allting då? Alla de här upplevelserna och känslorna? Ja, men det, alltså, det, jag tror ju, alltså fritiden spelar ju väldigt roll och att faktiskt göra saker som ger energi. Som att sjunga i kör? Ja, nej men precis. Nej, men som jag tycker ju, det är väldigt att få vara med här i inspelningar där man blir, ja, där de tycker om mig. Liksom. Så, det är ju jättefantastiskt. Skådisarna kommer och sminkar så när de håller på och grejer med en och vill ha lite vatten och man får mat. Alltså det är så himla lyx. Det är så du fyller på. Ja, lite grann. Så. Men där finns ju massa andra saker. Men samtidigt efter en tuff dag, dödsbud, olyckor, skjutningar. Alltså, ja. Ja, snackar man mycket med varandra? Eller hur gör man? Ja, precis. Alltså, vi lär känna varandra rätt snabbt som poliser. Vi sitter i bilen 8 timmar om dagen. Där finns, och vi kan hamna i väldigt konstiga situationer. Vi ska lösa alla problem, känns det som, i världen. Men vi är duktiga på det. Vi kan lösa det mesta. Men vi har inte tid att lära känna varandra. Utan det, den här som sitter bredvid kan ju faktiskt rädda ens liv. Så att vi lär känna varandra ganska snabbt. Och med det också är ju att man pratar ju om de här ärendena man har varit i. Och vi pratar när vi kör hem och vi sitter och fikar tillsammans. Och så det är mycket en räddning, tror jag.
Precis, men samtidigt som det kollegiala skildras så finns det en annan blick också på polisen i serien där man lyfter ganska mycket problem. Till exempel rasism, vi tittar på rasprofilering, vi får följa poliser som inte är speciellt snälla mot varandra, mobbning, utsatthet, trakasserier och så vidare. Är det någonting som du stöter på i din vardag? Ja, alltså ja, i vår enhet så, om man tittar på rasprofileringen så det är ju inget som vi jobbar utifrån, utan självklart så vi har ju alltid polisögon. Vi gör ju alltid bedömningar på de vi möter. Vi ska alltid hitta en skäl i misstanke. Men det innebär ju också att vi letar efter sånt som sticker ut. Det är tid, plats. Är det en bil? Hur många sitter i den? Vad har de för attribut? Alltså det, där är ju sammantagen klump av information som vi hela tiden analyserar. Oavsett om det är på fritiden såklart ju, men och det är ju inte utifrån ras eller hudfärg eller något sådant. Mm. Men samtidigt har man ju hört både rapporter och artiklar, det förekommer ja, rasism. Ja, absolut. Vi är en stor myndighet och vi är ju som samhället i stort. Liksom. Det, vi har ju också en problem i sådana sammanhang. Och där finns mobbning på jobbet, precis som alla andra arbetsplatser. Jag ser ju ändå, jag tycker ju det har blivit mycket bättre. För jag kommer ihåg någon mobbningssituation när jag började på polisen som inte funkar så himla bra. Liksom där fanns ingen hjälp att få där. Medan nu upplever jag det mer som att här lägger man upp det på bordet rätt så omgående. I alla fall i de sammanhang jag jobbar. Men jag tycker det är intressant att få följa det här utifrån serien. Jag tänker att vara kvinnlig polis, det har ju inte heller varit så enkelt alla gånger. Men det är väldigt fint balanserat skildrat där tycker jag. Ja. Vad tänker du om det? Jag har faktiskt inte tänkt så himla mycket på just alltså, att vara kvinna i en mansdominerad bransch. Alltså sen, jag är ju inte polis. Så. Det var inget ni diskuterade så, hur det skulle liksom gestaltas och den typen av problematik. Nej, heller. Nej, mer utifrån de utifrån scenerna. Alltså, ja, det som händer Leia, att det blir så här att hon sticker ut hakan och att det är en bra historia att visa. Och jag minns att för min del att jag tyckte Jesus säger det och bara klippa till. Alltså, för att man känner lusten till det. Men historien blir ju bättre av att hon verkligen inte får ett stöd. Och det är inte för att Jesus ser och väljer att inte stöda det, utan han säger det inte. Nej. De är bra på att dölja det. De här inne i väskrummet och skicka bilder och att det finns. För att storyn leder Lea till det som händer i sista avsnittet. Det visar också på någonting. Och jag tycker du var inne på ett annat spännande spår när vi pratade rasprofilering. Det här att, jag hoppas att alla som tittar på detta har sett hela serien. För det är ju värsta spoilervarningen här. Men i alla fall att Magnus, inte du, utan rollen Magnus. Som gör ju en inte ren när det här i början av första. När, och som man ser tydligt att Sara inte uppskattar när han stoppar de här två svarta killarna utan själv. Och så avfärdar han ju någonting med att det är ju inte ett riktigt rätt gripande, känner jag. Men han blir ju själv utsatt. Ja, eftersom han blir misstänkt för våldtäktsman så plötsligt så är det den här klungan med, som du kommer att rädda honom ifrån är ju de här gymkillarna. Då får han ju smaka lite av sin egen medicin. Men det uttalas ingenting om det, utan det är bara att säga, ja, cirkeln kommer tillbaka där. Precis. Att han får känna lite på. Och det tänker jag att det är en ganska intressant nivå, för att det lyfter, man kan diskutera det utan att man säger så här är det. Ibland så tänker jag, det är samma som att prata om så präktig eller så här, att ibland så kanske man ska visa som det borde vara i alla fall. Jag vet inte. Alltså, man visar som det är, men också som det borde vara. Eller som det skulle kunna bli om man inte ser upp. Alltså, och det är lite olika vad man presenterar. Det är en intressant tanke. Magnus, jag antar att det många av dina kollegor har tittat på serien. Har det här lett till några diskussioner? Någon slags
ja, självrannsakan är ett stort ord, men ja, ändå självkritik. Ja, det är klart. Ja, men, nej, men inte självkritik så, men vi diskuterar ju karaktärerna och skulle man vilja ha Jesus som chef. Ja, vad säger så, du? Ja, han verkar rätt mysig så. Så men min kollega Julia håller inte med att ja, det är för mysigt. Så att vi sitter och pratar om det vid bordet. Så. Det som är skillnaden också, nu vill ju fler vara med. Är det så? Då säger de ju, oh vilken succé, ja, där skulle jag vilja vara med. Medan då när det begav sig då, så skulle jag ju samla ihop lite poliser som ville vara med då hos oss, som skulle få vara med både bakom och framför. Och då var det ju lite så knorrigt. Nej, men vad är det? Ja, så men... Ja, men det är en annat ljud i skällan nu. Så nu kommer det bli hårtryck på statistiken? Så nu kommer statist. Jag säga så, nej du sa nej förra gången. Du har stigit lite grödna där, ja, nu då, kan man tänka. Så jag tycker det var så roligt när du steg ur polisbilen där i sista scenen. Ja. När du ska rädda din kollega Magnus då och säga, tjena Magnus. Ja, det var din enda replik. Ja, jag vet, jag var lite helikopterpilot också, men jag redde inte ut det riktigt på de här ljudupptagningarna. För det var ganska svårt egentligen att man skulle spela in någonting som jag är van att prata lugnt i radion, men de ville ha lite mer action. Mm. Jag begrep inte det riktigt. Så du blev bortklippt? Nej, jag fick en line där i alla fall. Det var ju snällt av Micke där. Ja. Men det är som sagt, det är ju väldigt roligt. Alltså, vi får göra lite annat och vi känner oss liksom viktiga i produktionen. Det tycker jag alla har sagt som har varit med, som verkligen vill göra dit igen. Ja, men ni kommer med så mycket energi också. Yeah. Alltså, så här, jag blir helt lycklig av att träffa dig nu typ, för att du har sån jäkla positiv aura och liksom kommer in och bara... Och expertis och bara är så, tycker det är så jävla roligt. Ja. Jag tycker det är härligt. Men det här att det har blivit en sån succé nu då, vad har det inneburit för er som skådespelare? Regnar erbjudandena in nu, eller hur? Ja, nu är det fullt. Nej, jag har inte med att någon jävla ring. Det blir lite nervös här nu. Inte jag heller. Nej, men det kommer... Nej. Det man märker... Alltså, man får otroligt mycket positiva från kollegor och alltså, meddelanden och hälsningar på sociala medier och sånt. Så att jag blev helt generad. Så positivt. Och så oerhört glädjande att han tar sig tid och leta reda på ens, alltså så att de skickar ett meddelande eller så här. Ja, det märks ju väldigt mycket på det viset. Både ja, men så här folk från branschen, men också helt okända människor, poliser, kristna personer. Ja. Facebookgruppen, har ni varit inne och kikat? Ja, det har ni. Jag har inte gett mig till känna, men jag har varit inne och kollat läget. Vad tänker ni om det då? Nej, men det är ju helt otroligt vilket engagemang det har varit där. Ja. Det hade jag aldrig kunnat tänka mig att det skulle engagera så pass häftigt. Och Magnus, du då, när du sätter dig i radiobilen och slår på temat till Tunna blå linjen och drar ut i stan? Ja, det har hänt. Vi satt och funderade på det. Ska vi inte göra ett med Lunda-tema? Köra förbi Lund på våras. Men visst... Men möts du av några reaktioner liksom, sådär, gentemot polisen som myndighet? Nej, det tycker jag inte. Nu är vi ju mitt i vår pandemi här, så det är läge lugnt ute på alla sätt och vis. Men det är hurrarop och man får en klapp i ryggen. Och, ja, det här var ju jättebra och kul och de vill veta mycket om Tunna blå faktiskt. Det, ja, man har ju blivit en ambassadör för den sidan så liksom. Det är ju kul. Det var kul. Och jag och Per har snackat lite sociala medier och så. Så man får lite nya bekantskaper så där mitt i allt. Härligt. Tusen tack för att ni ville vara med här idag allihopa. Tack. Jättehärligt att höra er berätta. Amanda och Magnus. Och Jesse säger jag nu. För nu ska du få avsluta vår sändning här idag. Vad säger vi? Var inte rädda, men var rädda om er. Precis, det där känner vi igen. Det är en underbar avslutning. Och ni som har tittat nu är ni varmt välkomna att vara med i chatten.
Debatten som drar igång precis efter den här sändningen. Om ni inte tycker att ni fick svar på alla frågor ni har, så ställ dem där till de medverkande. Tusen tack för att ni har tittat och varmt lycka till med ert fortsatta arbete. Tack.